Det var en fantasi, en draft, det kändes som magi. Ray Rice, Jay-Z, det bara flög förbi. Big Ben jag ville ha, Cedric Benson, Tony G. Det här går fan bra, Timberland, Cool Cats och Dennis E. Fan det här var magi, till South Beach ville ingen dra. Förutom LeBron G, men han är ingen bra. Fick Randy Moss ett bra drag. One clap, 60p räcker inte idag. You can see, plocka en IG. Samtidigt kör det growtig på en E. Woof woof, vem är där? Michael Vick heter jag och ger det besvär. 50p här och där. No props, nigga. Woo.